det kan ju vara så att man inte kommer lika bra överens med alla sina lärare. Så har det faktiskt varit för mig. Det är bara att gilla läget. För det är så det kommer vara. Det kommer alltid finnas chefer som man inte trivs lika bra med. Och kollegor som man tycker inte gör sitt jobb eller som stör eller frånvarande eller vad det nu kan vara. Men så är det ju. Det är ju även så i familjen ibland att man inte kommer lika bra överens med alla. Men tänk på att den lärare som faktiskt tjatar mest och kräver mest kan vara den lärare som tror mest på dig och faktiskt även bryr sig mest. Under din promenad ska du på de här platserna visualisera. Alltså skapa bilder i huvudet av olika saker, händelser eller personer som du ska lära dig. När jag gick förbi en öppen plats så såg jag en kör från en sån som började sjunga fler.